är för lång. Sen är vänta med nästa låt, jag måste gå och pissa. Ja, Danne, du får köra lite mellansnack där så jag pissar, okej? Okay? Om du går och pissar så vänta lite. Vad är det alltså? Precis till höger. Har du en stor blåsa? Nej, ja det har jag faktiskt. Jag pissar snabbt. Det går lite så. Pissar ni ju uppenbarligen. Vad åker till middag? Blir det kebab? Du har som duct tape. Duct tape? Duct tape. Jag tror det är helt. Som på engelska. Det är helt. Duck.